fin övning nu. Börja inte tjafsa med handen. Sitt stilla. Trav igen. Sänk handen. Och stöd. Och trava på. Följ fyrkanten. Vad jobbigt. Ner med handen. Ja, jättefint. Och så lägger du en volt. Kan lägga en ganska stor volt i trav. Fall lite framåt. Sträck på dig. Ja, bra. Jättefint. Och nu får du verkligen inte låta tygen glida ur handen på dig. Vad sa du? Låt inte tygen glida ur handen. Kommer du sen fram i vänster galopp. På volten eller? Ja. Sakta av er dem. Ställ och böj lite mer vänster. Kom in på volten igen. Och sitt ner nu. Börja liksom inte ta allt stöd du kan med tygen. Och snarare tvärtom. Sätt dig ner. Överskänken. Låren om. Där har du balansen. Där kan han dra iväg bäst han vill. Om du håller om där, då sitter du kvar. Sätt dig ner. Bra. Jättebra tygelängd. Sitt. Ett varv på volten där nere. Tillbaka. Det ser ut som du står upp i stigbyglarna. Ja, fin. Och så följer du fyrkanten igen. 10 meters volt vid B. Bra, bra. Duktig. Volt igen. Nu kan du hålla lite kortare ut yttertygen. Ja. Jättefint. Och sakta av till trav. Sitt. Sitter det? Mm. Kom på volten. Håll inte balansen i handen utan håll om med överskänken, låret. Så. Håll låren. Låren är till honom. Bra, följ fyrkanter. Sitt ner. Behöver inte trava iväg fortare här i traven om det är svårt att sitta. Det kan ni göra när det är lätt. Det här är jättebra. Och så flyttar du den sidvärts undan vänster skänkel ut till bokstaven B. Nice. Får vi se om det går. Titta vart B är. Led lite med högerhanden. Led med höger. Ja. Faktiskt nu kan vi ta ett lite längre språk.